Vi på Svenska Spel är stolta över att tillsammans med Svenska Fotbollförbundet ikväll får dela ut Pia Sundhages stipendium för nionde gången. Stipendiatet går till en person som har gjort stort avtryck inom damfotbollen i stort. Antingen som ledare, spelare eller tränare. Det kan vara engagemang i bredd eller elitklubb, i intresseorganisation, förbund eller i damfotbollens syfte. Kort sagt, en eldsjäl inom damfotbollen. Det har tidigare delats ut åtta stipendier. och Nu Pia, vill vi höra motiveringen till den nionde stipendiaten. Efter en korsbandsskada bestämde sig Marie Andersson för att fortsätta fotbollen genom att satsa på att bli domare. Sedan 2008 har hon brunnit för att både döma fotboll själv och utveckla domarverksamheten. Med stor passion och engagemang coachar och stöttar Marie kvinnliga domare i vardagen, utbildar barn och ungdomsdomare ute i föreningen och verkar för att fler tjejer ska få upp ögonen för möjligheten och upplevelsen att döma fotboll. Marie Andersson är en sann eldsjäl för damfotbollen och tilldelas därför det nionde ps stipendiet på 50 000 kronor. Grattis, Marie. Jag tycker det är fantastiskt att få överlämna detta. Jag måste ställa frågan, hur känns det? Alltså, det känns helt fantastiskt. Tack så jättemycket, Pia. Och jag blev mäkta chockad när ni ringde mig och berättade att jag skulle få stipendiet. En helt fantastisk ära. för... <håll> Pengarna, men också för att få lov att träffa dig. Faktiskt. Det är trevligt. Vi behöver ju domare och vi behöver ju matchledare. I din värld, hur går det med jobbet med att få fler tjejer och bli domare? Alltså, vi är på bra väg i Skåne. Vi startade under fjolåret startade vi faktiskt ett projekt där vi bjöd in våra tjejer som är ungdomsdomare idag, att komma på en kupp där de fick döma tillsammans. ungdomsfotboll. 11 mot 11-fotboll. De, de, de här nio tjejerna som kom, de växte under den här dagen. Alltså, det är så mycket glädje. Just att få lov att göra det tillsammans och känna tryggheten. Annars är vi ju som domare oftast ensamma mm. i många matcher. Men just att se de här tjejerna växa Ja, det var helt fantastiskt. Stötta, och stötta och göra det tillsammans. Göra det tillsammans, så Precis, det är lite nyckelord. Men för dig själv då? Din egen domarkarriär, vad brakar den här någonstans? Alltså Min domarkarriär den är för att stötta och hjälpa nya domare. Nu, ja, men alltså med den erfarenheten jag har, kan jag ge nya domare trygghet så är det det absolut viktigaste för mig idag. För vi behöver alla domare som finns, alla som vill prova ska våga prova och sen våga fortsätta och då måste vi stötta och hjälpa varandra. Och jag är glad att det finns domare. Tusen tack! Tack så jättemycket! Här.